Då är jag på Lovisagården och står och samtalar med Mona Eriksson. Kan inte du berätta vad som händer här idag? Den här dagen, det är en anhörigdag. Och den ingår ju i den nationella anhörigveckan. Och vi vill uppmärksamma anhöriga som hjälper och stödjer den närstående. Och varför är det viktigt att ha en anhörigdag? Det finns så väldigt många anhöriga ute i landet. 1,3 miljoner anhöriga har man räknat ut att det finns. Som hjälper en närstående då på ett eller annat sätt. Mer eller mindre. Ibland ända upp till 7 dagar i veckan, 24 timmar om dygnet. Och en anhörigkonsulent, vad gör man då? Vi är ju anställda av Västerås kommun, Västerås stad ska vi säga. Och vi arbetar ju då med att möta anhöriga som hjälper och stödjer den närstående. Och då är det anhöriga från 18 års ålder och uppåt. Så det är inte enbart äldre personer som vi träffar då. Och vi erbjuder ju samtalsstöd, olika aktiviteter, gemenskap med andra anhöriga. Och sen ska ju vi också utbilda och informera till exempel primärvården, regionen i stort, på en mängd olika ställen. Vi vill ju att alla ska veta om att anhörigstöd finns. Sen kanske man inte behöver oss, men man ska veta om att vi finns, för då kan man också sprida budskapet om att anhörigstöd finns i kommunen. Hur kan vi förebygga att fler går bort i droger? Ja du, det är en stor fråga naturligtvis som innehåller väldigt mycket verktyg och saker som vi kan göra. Men bara till att börja med så känns det ju väldigt bra att få vara här på Lovisagården i Västerås och prata om just de här frågorna. Och jag tänker det som vi gör i Blå Bandet. Blå Bandet är ju en gammal fin nykterhetsrörelse och vår vision är ju ett alkohol- och narkotikafritt samhälle där alla har lika värde. Där vi nu sista året eller flera år tillbaka har drivit den här satsningen på att hjälpa anhöriga som lever nära någon som har beroendesjukdomen. För vi vet att det är en grupp som är eftersatt och behöver väldigt, väldigt mycket stöd. Och om vi jobbar med den gruppen och erbjuder hjälp så kommer det också i sig bli att hela familjen kommer att ändra förhållningssätt till den som har problemet i familjen. Tonåringen eller någon vuxen. Och det innebär att det blir en slags prevention, förebyggande att jobba med de anhöriga. Och då kan man snabbare fånga in de här problemen också i familjen. Om familjen får kunskap och verktyg så fort som möjligt att bryta mönstret. Det är en del som jag skulle vilja säga. Det är därför det är så viktigt att jobba med anhöriga. För att de kan, just det här att de ändrar förhållningssättet. Och sen är det svårt att vara förälder och ha en tonåring som är ute och knarkar och lever rövare. Och många som jag träffar är ganska ensamma. Och där kan man bara säga att de behöver söka hjälp så fort som möjligt. In till socialtjänsten, kommunen eller till oss i civilsamhället. Att vi kan hjälpa till att inte göra sig ensamma när det här problemet finns. Ja, precis. Vad kan en förälder som har en son eller dotter som har problem med missbruk, vad kan man göra för att få stöd? Ja, alltså man kan göra, dels behöver man skaffa sig kunskap om de här beteendeförändringarna som man kan se som kommer med droganvändningen och alkoholanvändandet. Och det gäller att våga, alltså att hjälpa föräldrar att våga sätta gränser, att vara tydliga att det här är inte okej. Och sätta upp ett skyddande staket helt enkelt för tonåringen. Och det, ju tydligare det är desto bättre. Och sen vet vi att tonårstiden det är tufft och kan bli mycket bråk och så vidare. Men jag skulle säga att de behöver, alltså de kan söka hjälp hos kommun och socialtjänst och hos oss i civilsamhället för att få det här stödet med kunskap. Så här kan man göra och gå tillsammans med andra att få hjälp. Alltså att man inte gör sig ensam. Det är jätteviktigt. Varför är det viktigt att ha en anhörighetsdag? Ja, det ligger ju i tiden nu att vi jobbar som vi gör i Blå Bandet. Det är ju att vi vill stärka hela den gruppen. Och det kan vi göra på sådana här dagar. Vi lyfter upp och talar om att det finns många, många stödinsatser för just den gruppen som vi ägnar oss åt. Det är ju
anhöriga till de som har beroende. Så att säga. Beroendesjukdomen finns i familjen. Och det är ju jätteviktigt för att det blir en prevention, förebyggande arbete i de här familjerna. Det skulle jag verkligen säga.